fick sig gifta sig, den jäveln. Ja, jag vet. Alltså, han har slängt sin röda bok också. Men jag trodde jag hade en chans. Ja, vilken jävla player. Precis som en svan. Sen hittade jag äntligen min idealiska sport. För orienteringen, då sprang jag ju alltid bort. Upptäckte fotbollen, den amerikanska varianten. Men det första året sprang jag mest runt på kanten. Från Berga Bulldogs till elak maskin. Sen kallade landslaget, det skulle sett mitt liv. Sen blev det medaljer av ädlaste metallen. När min machine skrev högst upp på pallen.
Vilket drag!